Det här är mitt bästa tips om ni letar efter begagnade svenska böcker i Bangkok. Elite Used Books har nu bytt ägare och har ett koreanskt par som driver affären. Tidigare var det någon slags kinesisk-korean också som drev det, men då var det mest thai, engelska böcker. Nu har det ett enormt utbud av svenska böcker här. Till exempel Pladderåke Edvardsson vill jag inte ha. Ann Holt, värdelös. Däremot hittar jag den här, Bengt Erikssons Den nya överklassen, som verkar spännande. 120 baddare. Elite Used Books ligger vid Soy 33-1 på Sukkenvitt. Ganska nära puben Robin Hood, som också är värd ett besök.